Hej! Marcus Eidlöf heter jag. Golf, det är min passion. Och nu vill jag hjälpa dig att nå dina mål i din tävlingsgolf. Jag har kunskap från proffslivet, träningsutbildning från Svenska PGA, coaching, TPI-kurser och träningsfysiologi från högskolan. Med min erfarenhet vet jag hur svårt det kan vara att ensam göra en plan för sin tävlingsgolf. Med min analys av din teknik, styrka och koordination skapar vi gemensamt din mål- och handlingsplan. Den här planen, den kommer ge dig mer glädje och ökad motivation i din träning. Men framförallt, den kommer ge dig framgången du längtat efter på golfbanan.